välkomna till en ny video på min kanal. Nu är det ju Halloween och därför har jag till ära på mig en supermannendräkt. Alltså jag tycker den här är så fint. Och ta till mig en mantel. Alltså huvudprojektet, alltså liksom bara lite såhär vardaglig outfit nu liksom. Och idag så tänkte jag ta och baka, för jag fick en fråga om det på Instagram. Och jag tänkte såhär, det är Halloween, perfekt, då tar jag Halloween-bakelser. Så att i dagens video kommer jag helt enkelt ta och baka två stycken efterrätter, liksom två liksom desserter. Och sen en rätt som man liksom helt kan ha till middagen. Och jag har några av ingredienserna som jag kommer använda i dagens video. Här på ett fat, jag har marshmallows, lite snör, alltså lite såhär, ja, kolasås. Ja, jag har lite olika blandade saker. Och jag tänker att jag kan börja med, jag kommer ta och göra spindlar. Jag kommer ta och göra tops med öronvax. Alltså det, det låter inte jättegott, men det är väldigt gott faktiskt. Eller alltså den bakelsen. Och sen så kommer jag också ta och göra avhuggna fingrar. Och jag kommer också köra det i den ordningen helt enkelt. Så att jag tänker att vi börjar med att göra spindlar. Så vill ni se hur jag ska göra det, får du titta. Jag kommer även ta och länka alla recept som jag använder i beskrivningen och skriva hur mycket jag använder av varje ingrediens. Men det man behöver för att göra den här spinnarna helt enkelt, det är först chokladbollsrecept, alltså chokladbollar. Alltså göra chokladbollar. Man kan även ta och göra liksom kladdkaka, man kan också ta och göra alltså muffins och sånt också. Men jag kommer ta och göra chokladbollar. Sen så behöver man också antingen kolasnören eller lakritssnören. Men jag tycker inte om lakrits, så jag får köra på kolasnören. Sen så har jag även såna här vita så pärlor som jag tänker ta och behöver. Och sen sist men inte minst så behöver man även såna här chokladstrussel för att liksom på själva spindeln. Så tänker vi börja ta och göra själva chokladbollarna. Så det första jag kommer helt enkelt ta och göra, det är att jag kommer ta 100 gram smör och så kommer jag ta och lägga i den här skålen och ta och smälta det i mikron. Nu är det dags att tillsätta en deciliter socker. Så jag tar fram mitt decilitermått och häller i sockret här i själva smörblandningen, liksom själva smälta smöret. Tar jag blandar ihop detta lite snabbt. En matsked vaniljsocker. Tre matskedar kakao. En. Två. Tre. Sen häller jag även i 3 deciliter havregryn, 2 och 3. Sen så tar vi och blandar ihop alla dessa ingredienser. Och jag häller även i lite vatten. Egentligen ska man ha kaffe i om man vill ha det istället för kakao. Men jag tycker inte om kaffe. Så jag tar istället kakao och så häller jag i lite vatten istället. För att annars blir det liksom väldigt torrt som ni ser. Och jag brukar ta ungefär 2 stycken matskedar med vatten. Nu är själva smeten klar, så nu ska jag lägga ta och använda smeten och göra, alltså först så rullar man en chokladboll och sen så plattar man till den. Så jag tänker att vi börjar med att göra själva, alltså en chokladbollsform eller något sånt. Och tänk bara även göra dem lite större än vanliga chokladbollar, så typ ungefär så här någonting, för sen ska vi ta och platta till den. Och så ska vi göra lite ögon och sånt på själva spindeln. Nu är det alltså dessa chokladplättar, eller sådana platta chokladbollar klara. Och nu har jag tänkt ta och ställa in dem i kylskåpet ett litet tag, så tänker vi fortsätta sen. Vi börjar nu med nästa grej, vilket är då alltså tops med öronvax på. Så jag ställer dem här i kylskåpet och sen så fortsätter vi med nästa rätt. Så det vi behöver helt enkelt för nästa rätt då, det är då alltså choklad eller kolasås. För att liksom få liksom det se ut som själva alltså öronvaxet då. Sen marshmallows för att då liksom, ja men själva topset helt enkelt. Dock så hittade jag, när jag kollade på affären så hittade jag inte så här små marshmallows tyvärr. Men jag tänker att de här är också bra, jag tänker att jag kan ta och klippa i dem. Men det blir enklare om man bara köper såna här små som liksom ser ut som tops redan typ. Sen då, tops såklart. Och
sist men inte minst en sax helt enkelt. Men det behöver bara jag. Är därför sådana som har lite större marshmallows. Så det är helt enkelt allting man behöver för att göra den här enkla rätten. Eller efterrätten eller desserten. Så detta är helt enkelt allting som man behöver för att göra detta. Och det vi helt enkelt kommer att ta och börja med, det är att vi kommer att ta och ta topps. Jag har faktiskt redan förberett, men jag har bara några stycken kvar här som är med själva liksom toppset kvar. Så man behöver helt enkelt vanliga topps. Och det man ska helt enkelt ta och göra, det är att man ska få dem bli så här. Alltså helt enkelt bara ta och dra bort själva det här liksom luddet som är här på. Och så verkligen se till så att allting är borta. Och om man har topps som är liksom lite mjukare, alltså inte så himla hårt packat liksom, så blir det också enklare. Och om man tycker det är, alltså om man har lite sådana som är jobbigare, så kan man även ta och liksom försöka klippa bort det med en sax. Men egentligen ska inte det ta behövas. Vi ska bara kunna gå och dra bort så här enkelt. Så när man helt enkelt har tagit och fixat, nu behöver man inte göra så här många, men ja, jag tänkte att det blir bra, för jag ska nämligen använda dessa sen på en liten halloweenfest. Jag tänker att det blir ändå bra att ha en halloweenfest, för jag ska ha med mig dessa sen helt enkelt. Så vi kommer inte ta och äta detta sen. Vi kommer äta upp allt detta såklart. Men så därför så gjorde jag lite fler. Nu ska vi ta de här marshmallowsna, riktigt goda. Jag har redan frånsmakat, jajamensan. Och så ska vi ta och lägga under den här så länge. För nu ska vi ta och klippa i den här. Och det jag gör helt enkelt, det är bara att ta och klippa ungefär bort så här mycket. Så. Och sen så tar jag den här i två. Och sen så är det liksom, marshmallow är lite stickig på insidan. Så då tar jag bara och viker över så här. Och sen så tar jag då och sätter ner själva den här toppset. Så. Och sen så gör jag likadant på andra sidan. Så tar jag viker den här lite grann. Sätter den så. Och nu har jag helt enkelt mitt topps. Och sen ska vi helt enkelt, jag tar och lägger alla här på sidan. Och sen ska vi ta annan här. Kolasåsen. Och man kan ju ta och använda samma marshmallow flera gånger såklart. Om man tycker marshmallow är lite för stickig, om man gör på detta sätt som jag gör då, med lite större marshmallows, så kan man även ta och använda lite mjöl eller någonting bara för att liksom få bort sticket. Men annars kan du bara ta och liksom klistra till lite så här, så funkar det också. Jag tänker att detta räcker i alla fall för nu. Och nu ska jag lägga ta och göra det här liksom öronvaxet på. Så jag tänker att jag tar och lägger alla... Oj, det här kommer inte... Jag tror jag inte tilltalar. Men jag börjar så här i alla fall. Så nu tar jag helt enkelt min kolasås här. Och så ska vi helt enkelt ta och hälla detta här på. Så nu har jag helt enkelt gjort två stycken tallrikar så här. Och jag tänker att jag vill att kolasåsen liksom ska stena lite grann. Så jag tänker att jag har några typ minuter, kanske 10 minuter i kylen bara för att det inte ska ha så rinnig helt enkelt. Så jag ställer in nästa kylen. Nu har jag tagit ut de här spindlarna ifrån kylskåpet. Och de känns väldigt bra liksom när jag känner på dem så här. Så att nu är de klara. Och jag har haft in dem här i... Alltså jag gjorde de andra liksom här toppsen så länge. Och sen så tog jag ut dem nu direkt. Så att ja, en liten tid i alla fall. Och nu ska vi ta och börja dekorera dessa spindlar. Och då ska vi då använda dessa kolasnören. De här små pärlorna. Samt att vi ska ta och använda dessa strussel. Sen behöver vi även sax för att ta och klippa till dem här. För det vi helt enkelt ska ta och göra. Det är att det här ska jag som själva, alltså själva på själva spindeln. Så liksom blir typ lite som hår. Och för att liksom få mer en yta på det. Sen ska vi ta och använda det här. Och då kan man välja om man gör kanske typ ett kors på själva spindeln. Men jag kan också använda det som ögon. Och sen ska vi ta och använda dessa då till själva armarna. Liksom själva benen på spindeln. Så då behöver man då även en sax för att ta och klippa till dem. Och då tänker vi kan ta och börja. Vi börjar med de här. Om man känner att man råkat ha de här inne för länge i kylskåpet. Så att man inte är liksom så himla stickar liksom på själva ytan. Så kan man ta lite vatten. Jag har lite vatten i den här. Det ser lite måttet nu. Så kan man ta pensel antingen med smör om man vill det. Eller då med vatten. Bara för att liksom göra så att det liksom blir lite mer
liksom blöt på ytan. För liksom den här strusslan ska ha någonting att fästa i. Sen tar jag heller lite dessa, oj. Sen tar jag heller lite i handen här och så brukar jag liksom ta och strussla dessa på. Och trycka ner lite liksom, så att jag ser att de fastnar också. Och om du inte tycker det blir så himla bra med själva chokladbollen, som att man har havregryn i själva chokladbollarna, eller man kan köra utan också. Om man inte vill ha själva de här liksom havregrynskornen, så går det också sagt, som jag sa förut, att köra med kladdkaka eller typ med muffins och sånt också. Men det beror lite på också hur lång tid man har. Om man typ kanske bara en timme innan man ska liksom vara klar med de här, så är det kanske bättre att köra just med chokladboll. Men om du har lite längre tid eller kanske gör den innan, så kan man ju också köra på andra sätt. Så man får lite ta välja själv. Och såklart vad man föredrar. Så nu har jag helt enkelt drängt dessa i detta strösslet. Och det är liksom lite här runt om också. Men jag känner att det gör inte mycket nu. Det kommer jag inte bort sen ändå. Nu ska vi ta använda oss av det här. Alltså de här pärlorna. Och då kommer jag helt enkelt ta. Jag tänker att vi tar och göra ett kors på själva spindeln. Och sen ska jag även använda det som ögon. Så samma sak här. Jag häller ut det i handen. Och sen så helt enkelt tar jag bara och sätter fast de här på här. Så nu har jag gjort ögon på allihopa och jag valde även att göra två stycken med kors och jag har två stycken utan kors. Och det är bara för att jag vill att ni ska kunna se hur det ser ut med kors och hur det ser ut utan. Man kan ju även ta och göra typ, om jag kanske vill göra typ en egen liten spindel på spindeln. Eller så här, det kanske är ett hjärta eller ett brustet hjärta. Alltså man kan göra lite olika saker. Men jag valde i alla fall att göra kors. Och nu är det faktiskt sista steget på de här spindlarna. Som är så läskiga som ni ser. Och det är helt enkelt att använda såna här kolasnören. Och då köpte jag bara sån här kolasnören. Som jag typ här i en liten skål. Och så ska jag helt enkelt ta fram min sax. Och så ska jag ta och klippa ungefär om den längden som jag helt enkelt vill ha på själva benen på spindlarna. Och jag får helt enkelt ta och testa lite fram. Jag har ju en hel del snöret att testa mig på. Så jag tror att... Ja, men det blir nog ändå ganska korta ben faktiskt. Så här någonting tror jag är ganska bra. För det vill ändå att liksom benen ska kunna sticka upp lite grann. Och jag måste också även ta och trycka ner benen i själva den här smeten. Eller i själva chokladbollarna. Så att den fastnar. Nu är mina extremt läskiga spindlar klara. Och så här blir alltså resultatet. Och nu ska jag ta och gå över till det sista. Som vi helt enkelt kunna göra idag. Och det är då själva den här maträtten. Och vi ska alltid göra de här avhuggna fingrarna. Det man helt enkelt behöver få göra med de här avhuggna fingrarna, det är alltså då ketchup. Och det är bara om man vill ha det liksom vid sidan av, som liksom blodet på de här avhuggna fingrarna. Och sen liksom sjuingredienserna, det är alltså korv. Och om du är vegan eller vegetarian så kan du ta och använda liksom sånt alternativ. Och sen också sån här mandelspån som man helt enkelt kommer att skära naglarna. Så det vi kommer ta och börja med helt enkelt, det är att vi tar den här korven och ska ta och koka upp den. Så nu är helt enkelt korvarna kokade och nu tänker jag helt enkelt ta och lägga upp dessa på tallrik och så ska vi ta och skära dem och göra så att de ser ut som fingrar. Jag tänker börja att göra 5 stycken, eller då 10 stycken, för att man delar de här första man gör. Vi tar och delar de här i hälften. Sen så måste jag också bara ta och se att den kniven behöver vi inte som kniv, utan man kan bara ta liksom en vanlig kniv. Så att om du ska använda den, be en vuxen att göra det. För att sådana är väldigt vassa. Så ungefär så här ska resultatet bli när man gör de här fingrarna. Och sen kan man helt enkelt ta och doppa dessa i ketchup också. Men nu ska jag helt enkelt ta och visa hur man gör så här. Så först då tar man ju delar de här korvarna. Sen så ska vi helt enkelt få plats där liksom själva nageln, alltså själva den här mandelspånen ska sitta. Så då tar man helt enkelt och drar ett litet hack. Man ska liksom bara, alltså man tänker att det är som en nagel. Man ska ha liksom lite hud här runt om. Så tar vi helt enkelt och typ gröper ur lite.
Så. Sen har jag vuxit när den här. Men nu kommer jag använda den här bara för att den är vassa kniv så det blir enklare. Och så helt enkelt kommer jag ta och skära den här liksom själva väcken på fingrarna. Så tar jag helt enkelt 3 stycken väck här uppe. Man får ju välja om man vill ha väck eller inte. Och hur många jag vill ha. Men jag tar för att köra 3 stycken uppe och sen 3 stycken lite längre ner. På vårt lilla finger. Så som ni ser så har jag alltså lite väck här nu. Och sen det sista jag hade inte göra det är att jag tar en sån här finger, eller själva nageln då. Och jag tror att jag får ta en annan. Och så tar vi helt enkelt och lägger den här på. Nu gjorde jag lite för stort här runt om, men jag tror ni förstår principen. Så i alla fall. Så nu har vi 2 stycken klara och så tar vi bara och gör så här med alla dessa. Nu är alltså fingrarna nästan helt klara och så här ser de alltså ut just nu. Men vi vill ju ha lite blod på de här såklart. Det är så att de är avhuggna. Så då tänker jag helt enkelt ta och hälla upp lite ketchup i den här skålen. Eller blod då. Och sen så tar vi helt enkelt vårt finger. Och så tar vi och doppar det i själva ketchupen. Så här. Sen så vet jag att vissa som inte tycker om ketchup och sånt. Och man kan ju bara ha liksom den här skålen stående vid sidan av. Så att man kan doppa alltså korven i ketchupen om man vill liksom. Och detta är alltså resultatet av våra såna avhuggna blodiga fingrar. Och om man vill ska man även ta och liksom lägga ketchup lite mer på såhär. Kanske under nageln eller någonting. Men ja, man får lite dekorera som man vill. Om man har mer ketchup eller mindre ketchup eller lite sådär. Och man kan även köra såklart vegetarisk och vegansk alternativ också. Men nu ska jag visa upp alla våra 3 fina bakelser. Så detta är då alltså resultatet av våra extremt läskiga bakelser. Och så här blev alltså då tops med öronvax. Och självklart så kan man ju även ta och äta det även fast det låter extremt äckligt. Spindlarna ser alltså ut så här. Och som sagt så kan man även ta och använda de här. Alltså jag har ju kolasnören här men man kan ju även ta och göra med lakrits istället. Om man vill att det ska se mer spindelaktigt ut. Men jag tycker inte om lakrits. Och sen så här blev i alla fall korvarna som vi tog och gjorde. Och här längst i hörnet så har vi ännu mer tops med öronvax. Så att detta är då alltså resultatet utav min Halloween-bakning. Ni får också ta och kommentera vilket av dessa bakelser som ni hade velat testa att göra själva. Och om ni har några andra liksom enkla recept på liksom Halloween-bakelser eller vanliga bakelser, ta och kommentera det och ner också. Och till de här korvarna, det kanske är lite liksom tråkigt att bara ha dem här. Man kan även göra potatismos till och sen hälla ner blå karamellfärg. För då blir det också lite Halloween-theme liksom på det. Men i alla fall, korvarna, spindlarna. Och sen då de här toffarna. Vilken var din favorit? Ni har inte kommenterat det redan. Och vill ha fler stycken sådana här videos när jag tar och bakar. För att jag tar och kommenterar det. Och i så fall, vad vill jag ska baka nästa gång? Vill jag att jag kanske ska göra julbakelser? Vill att jag ska ta och göra bara, alltså bara baka helt enkelt. Ja, men i alla fall, jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Så om den här videon, tumma upp, skriv i kommentarerna och glöm inte att prenumerera så jättelad. Så vi ses i nästa video.